när ska jag börja? Ja, nu är det dagen före midsommarafton 2023 och här står jag på min balkong på Vandavägen 9 och min hustru håller i kameran. Här har jag min fladdermusmottagare och det vi hör är en fladdermus som är ute och letar flugor i luften. Och hörs det starkt då är han väldigt nära och då ska jag peka. Jag pekar ner åt Bosse och Berits hus. Han är 50-100 meter bort just nu. Det här är en slags ekolod som fladdermusen håller på med. Nu har han snart här. Vad fasen, han syns inte. Nu var han väldigt nära. Vi lär ha 14 arter i Sverige av fladdermus. Oj, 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 nu är han jättenära. Jag har läst att den är riktigt flygare. Om man kör med 50 km i timmen rakt fram så kan man vända på en vingbredd i motsatt riktning. Bara liksom tvätt om. Där. Jag fick den inte. Nej, det var han. Jo, jag såg den men jag fick den inte i kameran tyvärr. Jädra mus. Ja. Vad nära. Ja, han kommer snart tillbaka. Han kör runt som en buss ungefär, tror jag. Skickar ut ljud på ungefär 30 kHz. Och mitt pensionärsöra hör kanske 8 kHz. Och den här apparaten blandar ner fladdermusens 30 kHz till något som jag kan höra. Köp en sån, det är väldigt roligt. Från Uppsala, Pettersson Elektronik. Ja. Ja, jag är ståndsmässigt klädd också dagen före midsommarafton. Ja, för alla som gillar fladdermus är det ja, den ultimata. En gång till kan vi få se den. Ja, synd jag inte fick den förut. För... Ja, han var ju väldigt nära. Ja. Jag hör på karaktistiken att han har en söt, vad säger man, en sötpuls som letar. Sen när han får träff på en nattfjärdig, då ändrar han karaktär för att få bättre upplösning. Att han ska kunna zooma in på den där rackan med stor precision fast det är mörkt. Nu då? Jag känner att nu är det ju nära någonstans. Där. Titta. Oj. Jag vet inte om jag fick med faktiskt. Ändå var jag där, men han flyger ju så himlens fort. Jag är så okunnig för att kunna avgöra vilken art det är. Det finns bättre apparater än den här där man kan... Han hör inte bredvid plötsligt. Kolla. Ja, ska vi ge oss den? Ja. Det var lite roligt. Tack så mycket. Det blev en jättefil. Den får vi